Jag vill vara domare för att det är otroligt roligt. Det är lärorikt både för mig och jag tycker om att ta ansvar och se till att saker går rätt till. Och det är kul att se hur ungdomar utvecklas som fotbollsspelare. Jag tycker att ungdomar är ett bra projekt och man får väldigt snygga kläder som gör så att man syns på planen också. Inte bara så här att man har svarta kläder och likadan som alla andra spelare. Nej, men en bra domare ska göra sitt bästa och se till så att spelet går rätt till. Man kan säga att vårt koncept har landat väldigt väl och vi står här på Dalecarlia Cup idag och njuter av att se alla dessa fantastiskt fina unga domare i våra kläder. Projektet Ungdomar tycker jag är otroligt bra. Kläderna syns otroligt bra och det gör att alla runt omkring, både publiken, spelarna, ledarna, ser att vi är unga domare. Och det är också viktigt. Nu ser vi fram emot att ta det här konceptet ett steg till och bjuda in våra kompisar i övriga länsförsäkringsbolag och se om de vill vara med och satsa på unga domare i hela Sverige. Ett bra tips från mig är att tro på sig själv och man lär sig av sina misstag. Så varje gång du gör misstag så lär du dig av dem. Så deppa inte för det.